Hej och varmt välkomna till O-ringen TV. Nu är vi tillbaka igen, vecka 30, när O-ringen skulle ha varit, hörni. Ja. Hur känns det? Kul att få göra någonting. Ja. Kul att få drömma om nästa år, mest måste jag säga. Men det är klart att man saknar det. Man saknar ju folket. Ja. Man saknar alla deltagarna Ja. och Det är lite funktionärerna. tomt här just nu. Ja, det är det. Det är bara vi. Ja. Ja. Men vi ska köra en liten tävling idag. Idag är ju faktiskt första etappen av den här lilla mini-O-ringen som vi ska köra då. Och det blir Nosten idag och sen så blir det sprinten på onsdag och sen på fredag då kommer vi avsluta med lite jaktstart i Lunsen. Så mina två kära deltagare känner ni säkert igen från telefonorienteringen. Ja, precis, exakt. Ja. Då lagkamrater, Då nu bittra motståndare. Yeah. Corona. Just det. Ja. Och känner ni er redo nu? Absolut. Jättenervös! Vi har ingen aning om vad som ska Ni har hända. två kontroller ni ska ta. En kort bana som är jättelite över 1000 meter lång. Ja. Och det är ett litet problem på den här banan. Så ni kommer till första kontrollen, ni kommer få ett kuvert vid första kontrollen. Och sen så ska ni försöka hitta andra kontrollen och sen tillbaka till mål. Okej. Och den sammanlagda tiden kommer att läggas på då till sista dagen sen också. Med imorgon också. Okej, så att det är som en stafettpinne Ja, som går över till nästa. Och nästa. precis. Ja. Mm. Men det är ju någonting som saknas just nu, känner jag. Och det är ju, ett O-ringen är ju aldrig ett O-ringen utan vår käre speaker Per Forsberg. Så jag tänkte höra, Per, är du med oss? Klart jag är med er. Alltid redo. Yes, men då tycker jag att vi känner oss redo, va? Ja. Tänker jag. Så Ja. vi springer iväg till start och så rullar vi igång det här. Ja. Mm? Lycka till. Lycka till. Lycka till! Vi springer. Jaha hörni, välkomna till starten. Tack. Här är O-ringen starten. Här har ni taggat igång nu eller? Ja. Ja, Kissat men vi också? värmt upp. Ja, jag har kissat, Jag har varit på förlåt. toaletten. Härligt. Ja. Då tror jag minsann att det var du som var först, va? Har jag vunnit Lotta? Har du Ska vi klunsa? Nej, den är din. Har Startplats du tömt och checkat också? Nej, det måste vi göra. Töm. Slut. Jag har en sån långsam också så att det tar ju evigheter. Så man... Så Perfekt. jag tänkte att du skulle få 7 minuters försprång nu. Oj. Jens. Det är Har inte du det, tror dåligt. du? Ja, man vet aldrig. Precis. Ja, på 1 kilometers bana. Ja. Du har startpunkt där Ja. med startstämpling. Så nu kommer Men vart startklockan här jag då. har ju ingen karta. Just. Kartan. Ja. Okej. Det blev lite problem. Ja. Okej. Okej. Startpersonalen nästa år kommer vara bättre förberedda än jag. Men nu är vi i alla fall redo. Ja. Så nu kör vi. Jens, jag ska klocka igång dig också. Då säger vi pip, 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 pip. Kom igen nu Jens! Åh, herregud. Sådär ja. Nosten alltså, första etappen. Härlig början. Pulsen uppe på 180 med en gång. Och titta. Får vi lite nedfallna träd också. Nu går den där. Och den där. Ja, nu ska vi se. Nu ska jag komma fram till en stig. Förgrening. Och det gör jag ju. En led. Nu ska vi bort till en punkthöjd. Och gäller det inte att trilla av spången. Ja, nu har du 30 sekunder på dig. Aha. Är du redo? Jag är nervös! Jag har ingen aning om vad det är som man är kokat ihop. Så det ska vara. Ja, då Okej. är det 20 sekunder. Du kan Anna, gå det är- fram till kartan nu. Okej. Kan du göra. Det här är nog värre än alla jaktstarter jag någonsin deltagit vid. Plus kan inte förlora mot Jens. Pip, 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 pip.
Okej, välkomna till Nosten. Mycket härlig uppförsbacke. Kanske Nostens bästa uppförsbacke. Och här kommer vi fram till mossen. Perfekt! Nu tror jag att vi har mossen där. Och då ska vi egentligen bara ta kompassen och så in mot punkthöjden. Tror jag. Nu lät jag nog säkrare än vad jag var. Okej. Ska vi se. Nej! Hoppsan så. Det börjar bra. Vi ska springa lite längre. Ja, men nu när vi är här i väntan till första kontrollen ska jag berätta att vi i Spexledningen är otroligt taggade på att göra ett fantastiskt spex. Supersynd att det inte blev något i år, men nu har vi ju chansen att göra det ännu bättre till nästa år istället. Okej, kan jag också berätta lite kul trivia att jag har nog aldrig gått helt felfritt när jag har sprungit här i Nosten. Det ska bli spännande att se exakt hur mycket jag inte missar idag. Nu har jag inte hängt med på kartan riktigt här, men jag tror vi ska upp, ja, typ här. Jag tror ju att det ska vara. Och så passera över en mosse och en liten hjälpkurvehöjd här. Tänk om jag läser rätt nu. Det vore ju så roligt. Första gången man är med på TV. Kan det vara här? Det var det inte. Och så ska jag upp här. Så borde ju kontrollen ligga uppe på den här höjden. Ja, det gör den! Det gör den! Alltså. Så går det till att orientera i Nosten här i Uppland. Håll koll på de små detaljerna. Just det, stämpla också. Nej, den piper ju inte. Eller? Jo, det där. Här var den. Okej. Lite så här Amazing Race feeling på det här. Jens har redan varit här. Nu ska vi se. Okej, rebus. Oj, oj, oj. Instruktion. Din kontroll ligger vid en punkthöjd. Du kan lista ut var den ligger genom att följa den här instruktionen. Jag började vid den mellersta staketöppningen. Och gick rakt uppför tills det tog stopp. Sen tog jag vänster och passerade 2 kontrollpunktsobjekt. Härifrån gick jag rakt österut och tog mig förbi det lite jobbiga området. När jag gick igenom det jobbiga området precis innan en dubbelsak hittade jag en höjdkurva. När jag följde den höjdkurvan söderut förbi en liten gul plätt så träffade jag på kontrollen precis vid en liten brant. Nu är det din tur, men du behöver kanske inte göra det lika jobbigt som jag gjorde det. Lycka till. Okej. Då ska vi se. Jag började vid den mellersta staketöppningen. Sen tog jag vänster och passerade 2 kontrollpunktsobjekt. Ja, allt är väl kontrollpunktsobjekt, eller? Började ju där. Sen tog jag vänster och passerade 2 Nej, jag gick igenom det jobbiga området precis innan en dubbelsak. Dubbelstenarna. Jobbiga området. De här stenarna. Rimligt. När jag följde den söderut förbi. Där är den! Nu är det din tur, men du behöver kanske inte göra det lite jobbigt. Jag gjorde ju det, lycka till. Den ska jag till. Gul plätt, så träffade jag på kontroll precis vid en liten brand. Är det den då? Det är den! Det är den! Och så skulle ni. Okej, vi ska alltså hit. Vi testar.
Dit ska jag. Ja, då vet jag. Häng med, häng med. Gud vad roligt. Det här var klurigt. Och fint är det också. Det är nästan så att man vill stanna och njuta lite. Vi är ute på stigen. Och då ska vi ta... Ja, men jag tänker att vi tar den stigen till stigkröken. Och så får vi lite fin löpning över en klassisk Upplands hällhöjd. Hur ska vi springa till den här? Om vi kör... Fy fan, för att köra rakt på genom grönområde. Men for the love of this sport så kör vi. Vi kör rakt på, okej. Lord. Så där ja. Oj, här var det mycket lera. Stockar och stenar. De flyger jag över. Kvistar och grenar. Och en och annan klöver. Jag kastar mig ut för en skränt. Nu ska vi in här. Kom, kom. Oj, vad vacker blomma. Titta, det är Upplands landskapsblomma. Kungsängsliljan. Nej, nu ljuger jag. Jag är ingen botanist, men det kunde varit. Kan jag också nämna att jag kör lite på känsla just nu. Istället för konkret kompassriktning. Här, fint. Åh, vilket fint stråk. Här är det som man blir lycklig. Så kommer jag ner till liten sankmark. Och så ska jag upp från sankmarken på stigen. Så där tror jag. Yay, stig! Okej. Vart är vi nu? Ja, här blir bra. Här. En brant med lite sumpmark. Okej, ingen kontroll. Damn it. All right. Kör vi igen. Where could it be? Åh nej, nej, nej. Time is ticking. Innan kartan rinner bort. Och nu har jag stigen där. Och då tror jag att jag har en jättesten där. Det här går ju jättebra. Jag vet exakt vad jag är. Stenen. Och så ska jag ha en punkthöjd. Men det stämde ju inte. Nu blev det tokigt. Sen tog jag vänster och passerade 2 kontrollpunktsobjekt. Men vad fan? Kan det vara ett stup? Det kan vara ett stup. Ja, det är ett stup, för vet du vad? Här är det blockstensterräng. Då kan vi få en liten glimt på blockstensterrängen. Och den blockstensterrängen, mitt herrskap, den är alldeles ovanför vår kontroll. Stockar och stenar, de flyger jag över. Kvistar och grenar och en och annan klöver. Jag kastar mig ut för en skränt. Så där. Vad händer nu? Nu ska vi ju ta oss till mål. Kasta mig ut för en skränt. Marken är sur. Jag är på skogslubbartur. Ett steg i taget. Jag sprang där och tänkte. Precis vid en liten brant. Ja, men de var ju inte så himla långt borta. Vart är vi nu då? Jag tror att det är en utgång ur skogen eller slänten här nere. Oj, oj, oj. Oj, oj, vad smidig man är. Som en elefant faktiskt. Eller... Där är den. Där är den. Oj, oj, oj. För kameran så där. Så är vi alla igenom. Och jag tror att vi har målspurten. Och det är nu man hör spiken prata om
vinnaren är väl för svårt att säga, men i alla fall en väldigt gångbar tid tror jag så här långt. Med en liten brant. Jag går precis vid en liten brant. Det måste ju vara här nu. Ah! Yes! Amazing. Okej, och så springer vi tillbaka då. Yes! Måste springa ända där nere. Ja. Vi kör på. Nej, det kanske är skitdåligt att springa där nere. Vi springer här uppe förresten. En stabil start ändå, måste jag säga. Och där. Hej Simon! Ja, tjena! Okej Per, om du ska sammanfatta min insats här idag. Vad tycker du? Ja, så där måste man ändå säga. Hade kunnat gå bättre. Varför sprang jag inte bara tillbaka till stigen? Det var jättejobbigt. Det blir bra. Nu ska vi se om Angelica kommer tillbaka också. Det duggregnar lite just nu. Nej! Titta! Hej! Hallå! Hallå! Tripp, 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 tripp. Just det, mål. Vart är mål? Här, mål. Snyggt! Välkommen! Tack. Hur länge har du varit här? En stund. Det är så. Ja. Du tog en annan väg in till mål. Hur sprang du då? Rakt ner. Ja, det kunde man ju gjort. Ut på ängen. Ja, det var ju smart. Jag älskar ju skogen. Ja, Så exakt. att, Ja. Vem vill vara på ängen när det finns skog? Du hade nog inte så jättebra spurt du, tror jag inte. Nej, Du missade ju målstämplingen. målstämplingen rätt rejält. Jag stod här och segerintervjuade en hel god stund faktiskt. Ja, kanske det blir vinst ändå. Jag kan säga att det blev lite handikapp. Du sa heller ingenting. Nej, det var lite lurigt. Jag tänkte se om du upptäckte. Ja, Nej, ska vi ta och trycka ut tiderna tycker ni kanske? Ja. verkligen, det gör vi. Varför sprang jag inte bara ner? Det var ju orimligt. Vi var ju precis vid en öppning. Damn it. Men visst var det fint. Ja. Nu tror jag att ni kan stämpla. Hur är det med tävlingssekretariatet? Va? Det fungerar. Fantastiskt tävlingssekretariat. Utstämpling. Är det röd utgång kanske? Vart är röd utgång? Okej, då lyder tiden så här. Nu ska vi se så jag läser på rätt här nu också. Du hade totalt 20 minuter och 11 sekunder. Och så får vi se. Oj, vad spännande. På... Är det godkänt vill jag ju veta först. Ja, godkänt, precis. Det tror jag nog att... Jag tyckte jag såg en 41 och en 100. Och du har stämt 2 gånger på 41 till och med. Ja. Ja. Då har vi en tid på 15 minuter och 29 sekunder. Men hur kunde... Det var 29. skogsvägvalet tillbaka alltså. Det var skogsvägvalet, ja. Jag trodde att segerintervjun var lite längre faktiskt här. Den var... Och då kanske det är några som tycker att det är lite förmätet av mig att segerintervjua innan Angelica kom i mål här. Kaxigt. Du kände dig rätt trygg alltså. Imorgon så ska du, Angelica, du ska lämna över till Anna, eller hur? Och du ska lämna över till Karro. Ja. Vad har ni för tips inför morgondagen? Spring. Era lagkamrater. Och finns det ett fint vägval där man kan springa ner på en äng? Gör det. Saves you a lot of time. Nedanför domkyrkan. Nej, men jag tänker att den stora lärdomen här är ju att ha ett öppet sinne för naturen och för njutningen och ändå vara närvarande. Eftersom klurigheterna kan drabba en när man minst anar det. Ja. Har Per någonting att tillägga, tror jag? Nej, egentligen inte. Utan jag ser fram emot nästa etapp verkligen. Då vill jag bara tacka för att ni har varit med oss. Vi kommer tillbaka igen då på onsdag när vi kör sprinten i stan kring någonstans i stan. Så då är ni absolut välkomna tillbaks då, så ses vi. Ha det bra! Ha det bra! Hej då!